En som har haft total koll på VE eller OS under hela tiden. Hej då grabbar, har det gott. Ja, är ju vår egen Axel Pileby. Det är inte stort dag grabban här, eller hur? Fantastiskt. Ja. Många som satt och kollade på den där fantastiska stafetten och vilka nerver i slutet. Ja. Fake Lindström sköt på sista skyttet. Precis. Otroligt. Utvigningen, Axel. Har precis, exakt. Jag tänkte liksom något att symbolisera OS-slutet med den här bilden. Igår så tog det ju slut Pyeongchang. OS som det har snackat så väldigt mycket om. Och som blev en sån supersuccé för svensk del. Något annat kan ju faktiskt inte sägas. Och det fick ju en, kommer ihåg, när vi inledde mästerskapen med en Charlotte Kalla guldmedalj. Ja. Så fick det också avslutas med att Stina Nilsson fick ta emot ett brons från 3 milen här. Inne på arenan faktiskt. Ja. Inför all den här publik under avslutningen. Det måste vara rätt så häftig känsla. Det måste vara enormt stort förstås. Få ta emot den. Men Axel, när jag satt hemma och kollade på det så kändes det som att Stina inte riktigt visste att hon körde för brons. Är det bekräftat eller var det bara att man såg att hon inte riktigt fattade att det var bronspengen hon knep? Nej, det är korrekt. Hon är trodde otroligt. Att för det var nämligen en österrikiska stadlobber som körde fel. Mm. Och så hon försvann ju loppet. Så Stina Nilsson trodde hon hade 3 stycken framför sig. Men skulle det varit jag så hade jag kanske inte kört så mycket om fjärdeplatsen. Nej. Men de här är idrottare och proffs. Och då gör de det. Och det var ju tur det. För när hon kom mål så insåg hon, oj, blev jag 3. Ska vi ta och lyssna på vad hon själv sa? Ja. Då gör vi det. Jo, men det var väldigt förvirrande i och med att jag trodde att stadlobber var före bägge finskarna och att det var Krista som var 3 och att jag skulle spurta om en 4:e plats. Så att jag spurtade om en 3:e plats var väldigt glad överraskning. Ja, det är klart. En glad överraskning, minst sagt. Och som sagt, avslutet på ett fantastiskt spel för svensk del. Mark Björgen gick det inte att göra något. Nej. Hon är ju helt fantastisk. Tidernas bästa vinterolympia. Det är bara att gratulera Norge att man har fått fram henne. Medaljligan då för Sverige, en 6:e plats, inte fyskan, 14 medaljer blev det till slut, 7 guld. Det är alltså det bästa någonsin för svensk del. Så att det går ju bara att säga succé om detta. Men Norge, vilken vinternation de är, sjukt, alltså vårt grannland. Med tanke på ändå rätt så litet land det är så sätter de nytt rekord i antalet medaljer. Så att det är helt otroligt faktiskt. Ja, i Sverige så stack ändå ut på ett sätt. Där slog vi Norge på fingrarna. Här i Sverige bäst i LOS, hämtat från Expressen. Ser ni liksom den röda tråden bland bilderna? Ah, kvinnliga medaljer. Helt rätt. Oh. Så är det. Om vi tittar på de kvinnliga medaljerna så ser vi att Sverige toppar före Nederländerna. 5 guld, 4 silver, 1 brons blev från svenska damerna. Snacka om. Fantastisk lista. Och toppa formen vid rätt tillfälle. Det är bara öste sin medaljer. Vi har ju Stina Nilsson och Charlotte Kalla då, som tog ett tillsammans här, ett silver. De vann ju individuella guld också. Vi har skidskyttetjejerna som var här i Nyhetsmorgon igår ju. Frida Hansdotter som tog ett efterlängtat slalomguld. Det var häftiga scener då också. Och sen så curlingtjejerna som avslutade också med ett guld. Så att det liksom, det bara östes in. Guld och jag tyckte det var häftigt att vi började så fint med framgångar och så avslutas det också på det här sättet. Vilken var er favorit? Hade ni någon favoritmedalj av dem här eller? Ja, alltså jag sa tidigare Hansdotters guld. Jag tyckte det var kul att se. Men alltså, det är ju svårt att ta ut. Ja. Nej, men det alla är fantastiska. Kallas första i skiathlon var ju enormt stort tycker jag. Och det satte säkert an tonen lite för resten av mästerskapen. Där, liksom, att man hakar på lite. Men Axel, vilka välinvesterade OS-timmar du har plöjt i vår fotografering. Det får man verkligen säga. Det har varit fantastiskt roligt här. Mycket idrott men mycket annat också som OS innehåller. Till exempel, nu tar jag ut det här citatet också angående tjejerna. Det verkar vara något i Sverige som gör att vi damer presterar så bra. Det är så häftigt, så stort, säger Sarah McManus i curlinglaget. Nu. Det finns annat som sticker ut också i dummöjelse. Vi uppmuntrar naturligtvis ingen att streaka, men vi hade en streakare inne på OS-arenan som ser ut så här under konståkning eller förlåt, under i skridskoarenan. Vad är det för suspensuar? Ja, det är det knappt som man vill veta. Peace and love, så kom han in. Och han ville ju såklart ha uppmärksamhet. Det var många som undrar, vad är det här för kille? Och så vidare. Och sen kom den här, the story behind the infamous Winter Olympic streaker. Det är en känd kille tydligen, som jag har missat. Mark Roberts heter han. Han är en professionell streakare. Jaha, och han har streakat i 22 länder på 562 evenemang. Det får man ändå se som en bedrift här. Ser vi honom under friidrotts-VM förra året. Kan ni tänka när man vaknade upp morgonen efter så, vad var det som hände igår? Ja, just det, jag var naken där på friidrotts-arena. Det var den 468 gången. Ja, precis.
älskar det här. Det är en osannolik bild faktiskt. Och jag gillar det här citatet. Det är alltså en intervju med honom. Jag gör det inte under matcher. Jag måste göra det före matcher spelas. Jag vill inte avbryta spelet för jag är proffs. Precis. Ja. Det är underbart att vara en professionell streaker, måste man säga. Det står till med streaker som yrke på hans Wikipedia-sida. Han är proffs, men jag tänkte jag tar ut två streaker som inte är proffs. Ja, som kanske har skillnad. Något att lära om Mark Roberts. Så vi tar väl och tittar på den första här. En inomhusmatch i fotboll. Och han är ute och sparkar inför jublande publik. Kanske inte hör ljudet. Och sen ska han fira målet med en klassisk brolinare. Kommer du ihåg för 94? Oj, nej! Det där skulle Mark Roberts aldrig nej, gjort. Han skulle gjort. Satt den. Ja. En annan kille som definitivt behöver hjälp när man ska ut på idrottsarenan och spika, det är den här killen. Regel nummer ett, nej, få av dig kläderna. Nej, det är ett måste när man ska skrika, annars blir det ingenting. Nej, det blir bara fiasko. Nej, men titta, det här var det sämsta jag sett. Att du kan gå in och plocka honom och liksom, det här är plågsamt. Det är plågsamt. Ja, det är riktigt. Alltså, undrar vad streakarnas fackförbund säger om det. Ja, vad Mark Roberts, en professionell streaker, han måste skämmas över sina kollegor. Precis. Axel, du är helt underbar. Vilka klipp du hittar. Ja, det stort tack och vilken bedrift. Jag spelar applåd tycker jag. Ja, det tycker jag. Ja, verkligen. Du borde fått en medalj också. Det gör vi absolut. Det hoppas jag. Det är bra, Axel.